Johan Falk heter jag. Jag är matte- och fysiklärare på Rudbeckes Sollentuna. Och här kommer ett av mina allra bästa datortips. Det är ett snabbkommando för att växla mellan program på sin dator. Om man sitter och jobbar så är det att man skriver någonting i Word eller någonting annat. Och sen så vill man klistra in en text från en webbläsare. Så kanske man ser webbläsaren bakgrund. Kan man klicka här och sen så tar man och markerar någonting och säger kopiera det. Och sen så ska man tillbaka till Word och då blir de flesta tvungna att gå ner så här och leta var det Word någonstans och så hittar man det här borta. Och de håller på med musen på det viset så får man så småningom ont i armen. Att använda snabbkommandon är snabbare men det är framförallt bekvämare och mer ergonomiskt. Och det snabbkommando man kan använda för att växla mellan program är på en Mac kringla eller command och sen tab. Man håller inne command-knappen och sen trycker tab så dyker den här upp. Här kan man använda muspekaren om man vill det. Eller så trycker man tab flera gånger. Man kan också använda piltangenterna för att flytta mellan olika program. Så här. Samma sak fungerar på Windows. Men då använder man Alt istället för Command. Så du håller in Alt-knappen och sen så trycker du tab en eller flera gånger för att växla mellan program. Jättesmidigt. Ska du välja ett snabbkommando att lära dig så är kanske det bästa. Hoppas att jag kan spara dig tid i framtiden. Vi ses i en annan video. Hej då!